varit med förr. Jag har jobbat som musiklärare i 8 år. Det hör ni kanske, ni märker det direkt där. Så. Ja, vad det höja, ja, vad det höja, ja, vad det här att jag skivar igår. Och hon fick, nej, där kom jag av mig lite grann där. Jag har inte, då får rätta tiden. Kan jag börja om från början? Det går bra. Ja, bra. Det är inte första gången, men det är så vi ser. Ja, vad det höja.